Hallolupa! Evolutions IFC blev precis mycket sjukare. Idag är dagen efter julafton och egentligen skulle denna videon handla om Food Champions. Vi skulle öppna Food Champions-belöningarna och kanske göra Icon Packs eller någonting. Men det har kommit sjukare saker som jag måste prata om tidigare. Så om ni vill se mig göra daily uploads och ladda upp direkt imorgon och öppna de paketen, tumma upp videon och kommentera någonting för algoritmen. Det hjälper mig jättemycket. Men med det sagt, jag har aldrig riktigt tyckt om Evolutions till för typ någon månad sedan när jag hittade Orsic. Och förresten, det här är också Per-Olof till Glory-kontot, så det är ett nytt avsnitt av Road to Glory. Hej Per-Olof. Säg hej till folket. Och sen dess har jag inte riktigt gjort någon evolution, för jag vill att vänta på den allra bästa, och jag tror att den har kommit idag. Så för det första, det finns sån här FC-grundare. Jag har två stycken, så om vi lämnar in Colomani blir han till sist 88-ratad om man lämnar in i båda dessa. Men det är också ganska mycket jobb. Men istället så kom det en ny på julafton, tror jag, literally på natten. De här tre stycken. Som en klippa, växtverk 1 och 2. Som ni ser här, man kan ta en non-rare 75-rated till 88. Så redan nu vet ni att det finns potential med dessa. Vissa spelare kan bli typ 90-rated från silver. Låt oss hoppa över till Footbin nu. Om ni inte använder Footbin redan, den är sjukt bra sida för FC. Det låter som att jag är sponsrad av Footbin, de är bara de bästa. Om man scrollar ner här till Popular Evolutions, man ser redan spelen här. Förmodligen vet många av er redan om detta, men för er som inte gör det, det här är den viktigaste videon ni någonsin kommer se. Så om vi går in på Popular Evolutions, det här ändrar allting, boys. Det här är sannolika julafton på något annat. Som ni ser finns det en Lavia. Och ja, ni ser dessa statsen rätt. Och vad behöver man lämna in för att få detta kortet? Från en 73-rated silver, Like a Rock och Growth Spurt. What? Så om ni vill ha billiga coins, gå in på usermandbuy.com. Det är den snabbaste, billigaste och mest pålitliga sidan med över 100-tals bra reviews. Så om ni vill köpa någonting, använd rabattkoden SQUAR för 6% billigare. Så två stycken evolutions tar honom från detta kortet till detta. Och han är Chelsea-spelare. Nej boys, ärligt talat, det är varmt där nere på mig just nu. Det är bra så, han har en riktigt bra kort och jag är väldigt sugen på honom. Men det finns andra också, det finns fler alternativ. Kom ihåg det boys, gräset kan alltid bli grönare. För vi har en Pereira, Fernandes, Walker inte riktigt, Sar, Zaire Emery, Frances, Adapo, Lokonga från Arsenal. Det finns så många. Och Florenzi såklart. Det är typ de med de bästa statsen. Nu, låt mig visa dessa statsen för er live boys. För det första har vi Pereira. Och ni ser, man måste ha lämnat in honom i Centurion centerback. Så det är det ingen som har gjort, okej? Okay? Så den kan man inte få. Men om man inte lämnar in honom i den centerbacks evolutionen, vilket ingen gjorde det, så kan man lämna in honom i bara Like a Rock och Growth Spurt igen. Så får han ändå 94 försvar, 84 pace, 87 fysik. Och vad har han, hur lång är han? 1,87. Det är inte ens så dåligt. Det här är ett sjukt mittbackskort. Kan rivala Maldini, för kolla dessa försvarsstatsen. Vad är detta? Det är bara sliding tackle som är dålig. Det jobbiga är, han är från Uruguay och spelar Libertadores-ligan. Så det är omöjligt att linka honom. Dock, vi går vidare till Fernandes. Det här är en ännu bättre, boys, kolla det här. Håll i hatten och dra in byxorna, för kolla här. Lämna in i Like a Rock, Growth Spurt. Och ni ser, han är silverkort. Han får 82 pace, 86 passningar, 86 dribblingar. 86 dribblingar, 94 försvar och 83 fysik. Det är inte ens så dåligt på mittback. Han är 1,87 också. Han spelar i Bundesliga. Det här är den bästa mittbacken någonsin. Det enda han har dåligt är bara heading accuracy. Vilket det kan vara jobbigt, men han har i alla fall 89 jumping. Så om man kan bara nicka ifrån den. Sen finns det också Malang Sar. Han måste man lämna in i Radioactive Master. Det är ingen som har gjort det. Oh, nej, det är bara Centurion överallt, what? Ah, okej, okay. Jag antar att man inte kan få honom ändå. Så Sar är inte med i frågan längre. Det är också Zaire, på tal om det, Emery. Och jag tycker inte hans stats är lika bra egentligen. Det finns potentiellt att ta någon evolution om någon månad där man kan uppgradera honom ännu mer. Men vi pratar om evolutions som blir sjuka just nu. Precis som den här, Frances. Okej, det här är actually den bästa mittbacken. Han är för det första 1,80 är ganska dåligt. Men det här är en mittback som har 86 pace, 92 försvar och 89 fysik med 75 dribblingar. Och väldigt bra passningar för mittback. Och han spelar i La Liga!
Han är spanjor. Den här, ni kommer inte ha några problem att länka den här killen. Det här är någon jag väldigt gärna funderar på, men det är bara att han är så kort. 1,80 på mittback är inte jättebra. Vi har dock fler boys. Vi har fler. Den här Adapo med 95 passning, han måste man lämna in en massa andra saker, så det är väldigt synd, för det här kortet är något. Nej, jag vill inte ens kolla. Jag kommer bli för tänd på det. Da Silva är det många som hypar upp. Jag tycker personligen inte detta kortet ser jättebra ut. Som Centimid, han är ju hulligt gang. Han har massa stats, alla stats är över 80. Passningar och dribblingar är 87, vilket ser bra ut, men han har dålig agility. Jag tror att han kommer kännas lite clunky, och jag vill inte ha honom. Vi har också Zambi Lagongo. Men han är dessa två, bara att det är welcome to evolution. Det är alltid den. Hur ska man veta, boys? Hur ska man veta? Förutom denna, den här kan man göra. De här statsen, nej. För Lavia har bättre stats än detta. Jep, och han är Arsenal-spelare. Jep, Lavia är bättre än den här Lagongo. Jag kom precis på en sak, vänta. Låt oss kolla på sista spelaren, Florenzi. Och sen så måste jag gå in på allt med team. Som ni ser här, Florenzi kräver bara en. Som ni ser, det här är en högerback med hulligt gang stats. Den sämsta statsen är faktiskt pace. Men alltså, en högerback med 83 pace är fortfarande bra. För han har 90 nästan överallt. Den här Florenzi, som man förmodligen kan länka med många andra spelare. Ingen av dem jag har kvar här i alla fall. Men många Serie A-spelare Evolutions. Okej, det är galet. För grejen är, jag tror att man kan kombinera några av dessa två. Låt oss kolla snart. Vänta, först hoppa in på FC igen. För vänta, jag har lagt min Welcome to Evolution på en spelare som jag inte har gjort någonting med. För kolla här, vänta. Ner till Evolution. Kolla här, boys. Åh, det finns en ny stjärnskott. Oh my god, om det finns... Nej, oh my god. Den här kom precis ut, för klockan är över 7. Den kom precis ut, vänta. Växtverk 2, finns han här? Nej, okej. Okay. Men kanske som en klippa. Finns han här? Hallå? Nej, ofta han inte finns här. What? What? Nej! Jag la min Welcome to Evolution på Willock. Jag tror vi kan lämna in honom i dribblingssensation. Finns han här? Han måste väl finnas på dribblingssensation. Eller, ja, där har vi honom. Willock 79 rated. Han blir bara 81 här dock. Men om vi har lärt oss någonting av dessa, så är det att bara lägga in typ alla i allting och säga inshallah. Och sen hoppas på att det kommer någon evolution i framtiden som den är kompatibel med. Men det är galet. Okej, låt oss kolla på hur mycket dessa spelarna kostar. Men vänta, innan vi gör det, klockan är 7. Mamma Mu. Ska inte Del Pieros SPC komma idag? Del Piero, min favoritikon, för er som inte vet om det, boys. Jag älskar Del Piero så mycket. Han måste väl ha kommit idag? Nej. Jag gillar detta. Åtta lag. Åtta lag. Han är dyr, men jag vill ju honom. Del Piero, min idol! Oh my god! Är det allting vi har fått idag? Det är okej. Förutom ett... Juletider. Ett 50-pack. EA, ni är för generösa, era små snuskpellar. 14 som är 75 totalbetyg. Ja, de är för generösa. Det där är gratis. Jag vill kolla på Evolutions dock. Vi måste göra det nu. Jag har aldrig varit så hypad över Evolutions förut. EA, de har verkligen lyckats. Jag ska inte ljuga. Så för det första, Fernandes, som var Bundesliga mittbacken, 73 rated. Den här är jag så sugen på att göra. Han heter Ed Millison. Han kostar väl typ 10k någonting. Jag hade honom i mina händer. Han halkade ur händerna. Vänta, vi borde high key typ köpa honom nu. För actually, han kommer nog... Han är extinkt. Åh, nej. Finns åtminstone Frances. Alejandro Frances. Såklart han heter Alejandro. Han finns inte heller. Nej. My god, alla är extinkt. Nej, actually, Stratton är faktiskt... Vet du vad Stratton är, boys? Att öppna alla silverpacks någonsin. För de här spelarna måste man packa. De är extinkt. EA, vad har ni gjort? EA Oppenheimer. EA har gjort en atombomb. De har gjort dem extinkt, alltså. Oh my god. Den sista är Florenzi. Av dessa jag vill göra. Florenzi, Alessandro... Yep, han finns. Oh, han är inte alls dyr. Nej, folk missar ut på detta. Jag ska förklara varför Florenzi är faktiskt sjuk. Jag tror att man kan para upp Florenzi med några andra evolutions. Vänta, kolla här. In med evolution. Ja, som ni ser också, jag gjorde glitchet igår. Det fanns ett glitch om att man köper en spelare
Och sen typ lista någon spel. Jag ska se om glitchet fortfarande finns. Vänta, om glitchet fortfarande är ute, det kan det inte vara. Det skulle vara om man köpte en spelare och listade en spelare. Oh, det var inte meningen att öppna detta. Så skulle man låsa upp alla dessa målsättningarna igen. De måste väl ha patchat nu, EA. Ni har väl patchat det nu, eller? Eller? Live. Har de tagit bort den? De har... No way, de har tagit bort den! Den skulle upprepas typ 4 gånger och sen skulle den förnyas efter 24 timmar. De har tagit bort den för de kan inte fixa glitchet så de tog bort hela grejen. Oh my god, de är såna goofballs. EA, såna goofballs! För grejen är, det finns 2 stycken. Och du behöver bara en. Till exempel han är Fernandes. Man kan lämna in honom i som en klippa och sen växtverk 1. Och sen kan du lämna in Florenzi i växtverk 2. Så får du 2 stycken sjuk evolution samtidigt. Men nu så kommer det också... Det kommer också att hålla balansen. 2 gånger. Oh my god. Och Pep's legacy. Oh my god. Vänta, va? Vänta, va? Nej. Det har kommit flera. Det här, okej. Okay. Vi ska hoppa in på Footbin alldeles strax. Men först måste vi öppna alla dessa paketen som jag fick igår från det glitchade spelarvalet. Av alla de glitchade sakerna så fick jag alla dessa paketen. Obviously är glitchet patchat nu av EA för de kom på sina misstag. Men Florence in med dig. Vi måste öppna alla dessa sakerna för klockan är 7. Och jag är ganska säker på att man får bäst packlag när klockan är 7. Kolla här, André Luis direkt. Kan lämna in honom i Del Piero. Quick and easy. Quick and easy get rich, quick and easy scam. Egentligen hade jag hade hellre velat ha silverspelare här. För det är större chans att få någon av de sjuka. Fernandes, Frances och allting. Vi måste typ göra silveruppgraderingspacks efter detta boys. För jag tror att det är mer lukrativt än guldpaket. I denna stunden just nu, Saint Just, när han får någon sjuk evolutions. Då är det över på riktigt. Fortsätt. Jag vill ha någon best off nu, EA. Okej, Trent kan vi direkt ta. Walkout är bra. Per-Olof, hur många spel? Nu är det bara en av 383. Vi har 6 stycken! EA, ni är för generösa, mannen. EA är för bra, jag älskar dem inte alls. Robertson, och det blir typ en link. För han spelar i Liverpool, men han är också från Skottland. Eller Bruno... Ja, vi kan ta honom. Vi kan ta Bernardo Fernandes. Bernardo Silva. Terraciano. Är han best off team? Eller det är bara en bra team off the week antar jag. 3 stycken kvar nu, kom igen nu Per-Olof. Håll uppe pacen. Fortsätt i denna takten liksom. Blundell, John Blundell. Sista spelvalet. Maed, okej. Ge mig vintervildar, varför inte? Oh, det är glitchat. Måste vara något bra. Glitchade spelarval. Nu, låt mig direkt gå in på Footbin. Och nya spelare också. Kolla Balotellis lilla hand. Är han en SPC? Vänta, jag såg ingen SPC. Mario Balotelli med 99 dribblingar. Vänta lite. Nej, vi måste. Jag såg ärligt talat inte den. Japp, jag ser att alla bara är populär. Jag ser Butragueno. Oh my god, det är så många nya spelare. Okej, låt oss kolla på Evolutions nu. Kom igen nu. Vad har vi fått? 93 alla bara. 91 Cap de Villa, Bombastor, Grimaldo, Cancelo. Hallå? Oh my god, Pep's legacy bar och han får dem stats. Oh my god, 95 passningar, 90 dribblingar med 83 pace. Kolla denna, det här är mittfältare. Tänk er en CDM eller centimeter med dessa statsen. Okej, okay, Joao Cancelo, han är lite läskig, jag ska inte ljuga. Men alla bara 93. Han är extinkt, för kolla. 95 passningar, 90 dribblingar, 90 försvar, 83 pace, 83 fysik. Så man lägger in honom i Team of the Week upgrade och sen Pep's legacy. Så det här kostar Alaba, om ni har Alaba Team of the Week så kostar det att få detta kortet, 93 rated kort. Det kostar 105k. För du lämnar in honom i 50, okej, 125k blir det. För dessa två kostar typ 125k. Men Grimaldo har... Oh my god, men det har inte jag den. Jag svär att jag har denna Team of the Week på main-kontot. Eller så är det denna. Men jag tror att den är, jag antar att den är lite för bra för att lämna in. Han får dock 91 pace. Nah, det här är what? Nej, Evolutions är så OP just nu. Olga, jag var nära på att lämna in henne i Centurions upgrade också.
Okej, okay, så en klar sak man ser är att man måste göra silveruppgraderingar och Team of the Week-uppgraderingar. För det, om man lyckas få en Alaba, då har man... Nej, han, om det kortet hade funnits på marknaden, detta 93-ratade, han hade kostat upp 2 miljoner Alaba. Nej, förlåt, men alltså EA har kokat sannoliken nu. De har gjort något mirakulöst. Vänta, låt mig se om Fernandes finns på marknaden lite snabbt. Där... Vi går upp 10k! Oh my god! Oh my god! Nej! In med honom direkt i evolutionen! In med honom direkt i... Jag lyckades snipa den bästa mittbacken på spelet precis. Så som en klippa ska vi lämna in Fernandes. Och se, man kan lämna in Arnold. Men om ni lämnar in honom här så kan ni inte lämna in honom i Grovespurt. För det måste finnas någon måtta såklart. Så vänta, oh my god, det finns så många guldkort. Är vi säkra på att... Fernandes verkligen blir det bästa här, boys? Nej, är vi säkra på att Fernandes är bäst här? Det finns så många. Oh my god. Kolla i klubben, jag måste kolla. Får han verkligen dessa statsen? Jep, han blir 75 rated och sen blir han 88. Okej, vi gör det. Skaffa evolution. Okej, jag har inte ens kollat på hur många matcher man måste ta, men vi har påbörjat honom. Det här ska bli det bästa Road to Glory någonsin. Och det är så här det börjar. Så vi måste spela två matcher, vinna två matcher. Det är ganska enkelt. Och sen måste vi vinna två matcher, hålla två matcher. Jo, det är 8 matcher för att redan få honom. Och sen när vi har 75 rated Fernandes, vilket jag vet att han har dålig stat. Jag vet det, boys, jag vet det. Men sen så lämnar vi in honom i växtverk. Så det är först spela 5 matcher. Spela bara 5 matcher. Vinn 3 matcher och spela 2 matcher. Så det är 8 matcher totalt. Och sen spela... Vinn 5 matcher. Så det blir 13 matcher. Totalt för att få en 88-rated Fernandes så blir det alltså 21 matcher. En week league så har ni honom. Nah, det är något annat. Det här är något annat, boys. Det här är olagligt i minst 3 stycken delstater. Vilka dubbletter har vi? Okej, vi lämnar in dessa i en Team of the Week-uppgradering. Boys, EA, ge mig Alaba, jag ber er. Jag vet att man inte kan göra flera evolutioner samtidigt, men vi gör först Fernandes och sen gör vi Florenzi och sen Alaba. Vi måste ha Alaba. Jag cravar Alaba så hårt just nu i mig. Ja, vi gör daglig uppgradering, har jag inte gjort den. Det här är också den sista dagen, så vi gör den lite snabbt. Boys, det här blir typ det bästa Road to Glory-avsnittet någonsin. Tumma upp videon just nu, för det här materialet ni har i denna videon, det kan sätta er säkrade för life. Ni är ledsna att ni inte köpt ett hus under market crashen för typ 20 år sedan, boys. Men det här är nästa market crash. Köp Fernandes nu, mannen! Investera nu! Köp nu! 2 dagliga inloggningar. Och nu direkt, hur mycket kostar Team of the Week 83 spelarvalet? Om det finns flera, jag gör alla ni har i EA. Team of the Week spelarval, en massa spelval 80+, de är också saftiga. Men hur mycket kostar den? Japp, vi gör den. Ej, jag är såld. Obviously så finns inte Alaba i best of packsen, så vi måste få dem i sån här Team of the Week-spelarvalen. Men det är så sjukt svårt. Ärligt talat, Alaba är förmodligen bättre att få en typ någon väldigt användbar spelare. För Alaba, till sist så blir han ett ikonkort stats. Kolla nu, Per-Olof, snälla. Alaba före... ta vi ner! Vi gör det igen. Är den upprepningsbar för alltid? Och de har gjort ett misstag, boys. Jag kommer lägga in hela klubben. Jag svär. Försök nummer två. Kan vi bara alla komma överens om att detta är bland de sjukaste sakerna? Förstår ni potentialen? Boys, om ni inte redan har gjort det, likea denna video om det är något nytt ni har lärt er idag. Snälla alla, bara snälla. Oh my god, de här suger faktiskt. Jag tror att EA nerfade dessa när de la ut alla de sjuka evolutionerna. För de... Nah. Jag är så glad dock att jag inte gjorde en video om Weekly idag. För det här är så mycket roligt. Det här är nog det roligaste. Det här får verkligen... Okej, okay, jag vet att jag snackar mycket om att EA typ har dödat FC24 redan. Men det här får det verkligen och nästan att känna sig liv. Oh, det är klart det. Jag var inne 25 dagar i rad. Nej, boys, om det inte är lite av en applåd för mig ändå. Min Alzheimer har varit dålig. Jag har glömt väldigt många dagar, men inte på denna. Well, Isak, jag menar, du får vara här om du vill. Han är så billig. Okej, okay, Per-Olof, vi har varit inne 24 dagar i rad. Svik mig inte nu, din lilla apa. Jag kommer kolla bort. Kom igen. Sen julpresent från EA kanske. Grattis på julafton. Dank. No, we're not playing. Dunk, dunk, dunk. Spelare nummer 2, Alaba. Oh my god. Oh my
god. Okej, det där var actually ganska bra, eller va? Det var ganska... What? 90 meter? Poppy snoppy doppy! Det var actually bra. Och sen denna fem slutföranden, vad får vi för detta? Korea gratis! För vad då? Jag fattar, för vad då? Oh my god. Nej, i julafton har kommit tidigt. Då kunde jag dock ha gjort det till en alaba. Mannen, jag behöver bara min lilla alaba där. Balabalalalala. Riquelme på striker, fortfarande inte användbar. Barnes har bara... Det där är typ barns vanliga stats. Vad är detta för något? Det här, nej, EA. Boosta ikonerna mer, de suger. Har vi några paket kvar? Vi har 11 paket i butiken på något sätt. Är det bra paket? Eller? Jo, just det, vi öppnar inte dessa förut. Vi öppnar bara spelvalen. Okej. Vi behöver bara fodder så vi kan göra Team of the Week-spelval. 83+, det är allting jag behöver. Kobel, om det är 87 eller ett kobel så är det... Likea videon. Tack. Nej, EA återhämtade precis FC24. De har gjort det på ett riktigt bra sätt. Jag trodde, how does they do it? Hur kunde de göra det? Ingen vet, men jag trodde inte på grabben, men han lyckades pull off det. Walkout? Känns lite som en walkout. Hörde ni att Suarez gick till Inter Miami nu också? Så man... Man, hamburgarligan är så irrelevant, ärligt talat. Inter Miami försöker bara bygga Barcelonas prime. Det är alltid, de kommer köpa Neymar när som helst. De kommer inte ha råd med Neymar, de kommer försöka. Okej, jag kommer predikta nästa köp av Inter Miami. De kommer köpa Rakitic eller typ... jag vet inte. Pedro kanske. Är det Team of the Week? Nah. Ge mig en sällsynt guldspelare 75+. Mannen, jag drömmer om Alaba. Jag vet, alltså i natt när jag kommer somna så kommer jag actually drömma om Alaba. För de senaste dagarna har jag actually drömt om att packa en brasiliansk ikon. Jag vet att det låter sjukt, men det här, jag älskar verkligen mitt jobb just nu. Och jag, och YouTube är inte ett jobb, bla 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 bla. Oh my god. Det här är ett 20x83 paket. Oh my god. EA, skäm bort mig. Gör det klibbigt. Det där är actually, det där är Busquets. De gör det så dåligt. Jag är förblindad av ljuset. Inga guldkort. Jag vill ha specialfärg. Jag vill ha färgade kort. Jag är ett barn. Ge mig färgade kort. Vi var dock en 85 rated, så nu måste jag vara walkout. 86 rated nu. Det går bara upp och upp och upp. Anfallare kan vara pop, poppy snoppy doppy, snälla. Sexy. Eller nej, inte. Och sen sista paketet. 5 stycken 83 ratade. Ronaldo. Bernardo! Igen! Nah, vilka paket. Av glitchade paket också. Vi älskar det. Yay, era sjuka. Ja, jag älskar dem så mycket. Jag älskar dem så mycket, man. Okej, nu. Jag kan inte ens dölja det längre. Jag älskar FIFA just nu. Ska vi lämna in Bernardo i spelvalet, ikonspelvalet? Och förmodligen får någon dålig. Eller ska vi börja göra Alessandro Del Piero? Men han är inte riktigt striker. Jag vet inte. Ärligt talat, jag vet att Alessandro Del Piero är min favoritikon. Och jag älskar honom över allting i världen. Men just nu i mainlaget så behöver vi inte riktigt mer cams. Så jag tror inte vi gamblar bort allting igen. Jag vill gamla. Det kliar på mig. Om vi kan lämna in Bernardo här så är det över för boysen. Det är över. Det 87 rated laget. I don't vågar. Vi måste lämna in Marco Reus is class. Oh my god, Reus har ganska lika stats till Del Piero, eller hur? De gjorde Del Piero min goat lite dåligt. De skulle gett honom typ 95 dribblingar eller någonting. Han skulle bara varit sjuk. Se, nu måste jag göra ikonspelarval istället, Del Piero. Tack så mycket. Vi kommer inte kunna avsluta ikonspelarvalet idag. Så jag tror att jag vill göra till Team of the Week-spelarval och säga inshallah, snälla Alaba. Vad heter han? De Bruyne? Okej, vi gör ett sista Team of the Week-spelarval efter dessa gratispaketen. Kom igen. 30 myntpaket. Om det här är något dåligt så slänger jag dig i väggen. Sista försöket.
Det här är the endgame baby. Vi har gjort 3 stycken såna här i denna video. Mannen, EA baitar mig. De vet att de har tagit bort alla bara från packs. Alltså de har det. Sannolikheten att panka Mbappe är förmodligen högre än Alaba just nu. För de vet vad de gör. Grimaldo eller Alaba. Eller vem var det mer? João Cancelo, han med ögonen. Beliz, jag kommer inte reveala, bara kolla. Men det känns inte som att Trippier kan göra något sjukt här, eller vad? Känns inte som det? Känns inte som att man kan göra det? Vänta lite, vän eller... Du! Stopp nu ett tag! Hallå där! Dula! Fuck! Okej, hur mycket kostar Team of the Week-uppgraderingen? Kan vi inte ens lämna in honom där? Hur mycket kostar Niakate? Fast jag vet inte ens ha fler mittbackar egentligen. Ostermaja, nej. Vi har många Team of the Weeks nu i alla fall. Men oh my god, okej, nu är det dags för mig att bara göra klart Fernandes. Florenzi där, Fernandes istället för Campbell. För Campbell är värdelös. Och sen blir detta laget sjukt. Sen måste vi bara ut med Adama Traoré, för han är också jättedålig. Boys, det här är något annat. Det här är något annat, boys. Tack så jättemycket för att ni kollade på dagens video. Om ni vill se en daily upload direkt imorgon också, tumme upp videon just nu. Så ses vi, ha det så jättebra, Europa. Och hejdå.